Okej, och här har vi ett bord fyllt med trimprylar. Vad har vi för kategorier här? Ifall vi börjar liksom att gå igenom alla olika kategorierna, vad det är basgrejer. Då tycker jag att man ska ha någon kloton. Det finns ju olika varianter på det. Jag föredrar den här saxtången. För den kommer man runt med när man har sporrar som har blivit så här rundade till exempel. Det här är ju den vanligaste typen som de flesta har då. Det finns sådana här med en liten bricka här bakom. En liten stopp. Stopp. Men den rekommenderar jag faktiskt inte att man ska lita på. Utan man måste lära sig hur klon ser ut. Sen har vi öronen. Det finns ju antingen så, det är svårt att få ur hårstråna ur hörselgången. Okej, det vi pratar om nu är alltså att man ska ta bort hår inuti Ja, öronen. för det växer hår ända in i, långt in, eller efter en gång i månaden ungefär. Och antingen om man har en hund som är väldigt stillsam av sig, då kan man använda en peang. För hårstråna är ju fulla med vax, så de är ju hala. Så det är väldigt svårt att få ett bra grepp med bara fingrarna. Och sen har vi en liten tuggad, annars öronpuder. Och den föredrar jag. Man duttar i lite öronpuder ganska rikligt in i hörselgången. Och sen kan man dra ur hårstråna med fingrarna. Och då lossnar det väldigt lätt för man får bra grepp. En bra stålkam. Och sen. Man kammar igenom allt. Skägg, benhår, kroppen, svansen. Innan man börjar med någonting, trimning, så måste man kamma igenom. Det räcker alltså inte med en sån här karda. Nej. Kardan, den tar bara på ytan. Okej. Så har man en tovig hund, då kan man börja med kardan och försöka tova ut. Och sen ta stålkammen. Och sen har vi en liten tätare kam som kallas för mustaschkam. Och den är som en liten lätt trimning. När man har kammat igenom hunden med den här lite glesare, så kan man ta en kamning med den här. Då lossnar det jättemycket, både ull och annat dött. Så den är jättebra att ha. Man får ta i lite, man får inte vara rädd. Här finns ju många olika varianter på. Och vad är det för något? Det här är en Furminator. Det är egentligen en trimkniv. Det ser ut som en liten kam här på. Och vad händer ifall man använder den då? Den kammar egentligen bara igenom och då får man ur ull. Är det en ullskrapa kan man kalla det? Ullskrapa kan man säga. Och det är en ullskrapa för de som tycker det är svårt att använda de här trimknivarna. Här har vi trimknivar För de alltså. här måste man veta lite mer hur man ska hantera dem. Det är ju inte bara att använda, utan man måste tänka så att man inte skär av stråna. Men den här kan man liksom inte misslyckas med. Men däremot så kan man ju inte komma åt det finliret med en sån här, utan det är ju grov över kroppen. Men man klarar sig ganska långt med en sån här kanske, eller? Ja, ganska långt. Och. Sen har vi en annan slags. Den påminner om en typ av Coat King. Jag vet inte om någon har hört talas om det. Men den här är lite snällare. Och den skär inte lika mycket, men den skär lite grann. Det ska man tänka på. Men har man en väldigt yvig hund som har växt till sig alldeles för många månader, då kan man börja med den här för att tunna ut. För att annars så kanske man inte orkar med överhuvudtaget. Jag har hört talas om att det finns någon som bara trimmar med en sån där. Kan det funka? Skulle inte tro det. Nej. Inte om man ska ställa ut i alla fall. Men till vardags, absolut, tror jag att man skulle faktiskt klara sig. Om man inte tycker att öron och sånt är så viktigt. För du kan ju inte göra den här på öronen till exempel. Svårt att göra på svansen går det inte att komma åt heller. Du har något litet knep där med en gummisnodd. Ja, man kan sätta en gummisnodd här runt, men den håller inte så länge, så det är därför den här inte har. Och vad liksom tjänar gummisnodden för Ja, syfte? men då skär den inte av lika mycket. Då drar den mer. För det är bra tips. Det här är också basen. Om man vill prova att plocka själv, då behöver man ha någon sån här trimkondomer som man sätter på fingrarna så här. För att annars så orkar man inte trimma en schnauzer alltså. Du får inget grepp och du får blåsa på fingrarna. Och om man är ovan så får man blåsa ganska fort. Och för den som aldrig använt trimgodisar, har man det bara på ett finger eller liksom? Nej, man kan ha bara på ett finger, men jag brukar ha både på tummen och pekfingret. Jag brukar ha på båda händerna för jag är lite både och. Sen finns det en tjockare variant här som jag har provat. Men jag är inte riktigt kompis med dem. Men det är ju smaken är som baken. De här håller lite bättre.
Men de är lite stillare och lite obekväma. Kan man använda sånt här puder på hundens öron till exempel? Eller liksom ifall man tycker att man är lite svårt att få grepp? På öronen kan man absolut göra. Men ska du använda det här på hela kroppen, då blir det ganska dyrt. Ja. Men det finns ju trimpuder. Som man kan köpa också. Men har man en svart hund så vill man inte gärna ha det på med den. Okej, det där tar vi igen. Har man en svart hund så... För att då blir den ju alldeles vit, dammig, och det måste du duscha ur sen. Mm. Hästprylar är alltid roligt ja. Att prata om. Det här är ju också en hästpryl. Den här ser ju inte ut att ha mycket... Den får vi nästan visa i profil. Den heter Equigroomer, så den är faktiskt gjord till hästar för att ta bort fällning på hästar. Mm. Och den tycker jag är superbra att använda i slutet för att få en jämn yta när man har trimma för hand. Mm. Och få, ifall man liksom är lite långhårig inför utställning så kan du dra den här ett par varv. Ja, precis. För då, den skadar inte pälsen heller utan den drar med sig den pälsen som är gammal och död. Hästprylar, Equigroomer. Och här då? Vad är det här? Ja, det här är två varianter av en ryckt sten. Det här använder man om man har trimmat hunden och sen har du en massa ull som liksom... kommer ju upp när man har trimmat av det här sträva fina håret. Mm. Mm. Och då ser ju hunden ut som en ullboll. Mm. Och då kan man ju använda den här för att liksom slipa av den. Då får du bort den här fina lurvet och så får du fram den här glansiga fina sträva ytan igen. Du får ju fram, om du har en peppar och salt så ser man det väldigt tydligt. Då får man fram pigmentet igen. Mm. Men den här tar också lite... Ja, det här är egentligen en sån sten också fast den här är mer... vad ska jag säga? Den håller längre. Mm. Det är mer som en sten här, lavasten. Men kan man säga att Equigroomen och trimstenen gör lite samma sak? Ja, finish. Mm. Det finns ju en mängd varianter med rakapparater. Jag har en massa olika varianter också. Jag tog fram en standard här. En standard, och det här är en Andis, eller? Andis. Mm. Och den har två lägen, långsamt och ett lite snabbare läge. Mm. Och när använder man vilket? Om man har en hund som reagerar när man håller på nära öronen, då kan man använda den långsamma. För den låter ju inte maskinen lika högt. Mm. I långsamma läget. Mm. Mm. Och där har du ett väldigt spännande skär på också, ett litet skär. Ja, det är ett tassskär. Eller en nosskär kan man använda. Det där är jag ju väldigt förtjust i det där skäret med tassarna på min hund. Man måste tänka på att det är lätt att skada huden emellan trampdynorna bara. Mm. Att man ser vad man håller på med. Mm. Vad har vi mer för skär då? Sen har vi... Om man nu tänker att man har en schnauzer så du vill raka, vad använder vi för något? Jag gillar ju den här 3 mm. Om man nu inte vill ha jättekort, då kan man ta 1,5. Det beror ju på lite grann om man är nära innan en utställning eller inte. Mm. Är man liksom en vecka innan utställning eller 2 veckor, då ska man ju använda det här lite längre skäret. Mm. För då blir det lite mer naturligt. Alltså det syns inte att det är så här jätterakat in till skinnet som det kan bli med det här. Då kan ju skinnet lysa igenom. Det är då de blir så rosa och blankpolerade. Precis. Mm. Och det blir ju inte så snyggt. Men det är bra om man då vill ha hunden... att det ska hålla en längre tid om man inte ska ställa ut. Då tar man ju hellre det kortare skär. Förstår. Vad ska man ha för saxar i sin trimväska? Effileringssax tycker jag är jättebra. Mm. Anledningen är att en effileringssax är ju taggigt. När man klipper linjerna mellan de rakade partierna på hunden. Och det som man har trimmat för hand. Då får man mer jämnt klipp. Men det syns inte, det blir inget hackigt. Man trollar lite grann med övergångarna. Man trollar med övergångarna, ja. För det tunnar ju liksom ut. Så att det blir liksom, man kan inte göra bort sig så mycket när man använder den här. Mm. Använder man en sån här sax så ska klippa de övergångarna. Blir det ju skarpa klippta linjer. Mm. Det syns att det är handklippt. Liksom. Det är ju inte så snyggt. Men det är däremot snyggt att använda om man ska göra en... Om man har raka öronen så kan man klippa kanterna. Mm. Den här är mer lite längre sax. Det är ju om man ska klippa en buklinje. Mm. Jag har ännu längre saxar också. Men en sån här räcker till vardags. De här trimknivarna heter det va?
trimknivarna. Ja. De det finns ju också en massa olika. Det här var den som jag köpte när jag skaffade min första schnauzer. Mm. Men de är svåra tycker jag. De är svåra att hålla och de är svåra att använda. Nu är den här för en vänsterhänt. Jag har för båda och för jag är både vänster och högerhänt. Mm. Men det här, det är lätt att det nyper skinnet och den är inte så snäll och hållig. Nej. Men den är ju en bra första början. Mm. Men de här är betydligt mycket enklare tycker jag. Mm. Mars heter de tror jag. Om jag inte minns. Nej, Classic. Mm. Ifall du nu skulle köpa din första schnauzer. Mm. Och så skulle du ge dig på och trimma och piffa hunden själv. Vad, liksom, vad måste man ha för någonting? Då måste man ha den. Okej. Okay. Kam. Och en sån. Man ska inte ha för stor. Det är bättre att ta en lite mindre. Mm. Mm. Och en sån. Mm. Och så skulle jag ha en sån. Mm. Och en sån kanske. Okej. Okay. Mm. Inga trimkondomer? Jo, det skulle jag nog också vilja ha. Mm.